olika intressanta möten man har missat i natten på andra långgatan. Men en sak vet man. Att hade man fortsatt den vägen hade man missat det här. Har nu avslutat 7 kilometer Änggårdsbergen. I koltrastars sång och rådjurs korsande av. Nej, nu har jag inte sett något rådjur, men jag brukar se rådjur. Här ska ikväll äga rum en fest för att fira att Annedalsbon har vunnit en seger som innebär att vi inte kommer ha tunnelsprängning och dithörande bortfraktande av schaktmassor i 10 år. Så ikväll ska champagnen på kylning korkas upp, drickas upp och här kommer firas. Tyvärr är väl jag i vårt älskade Lysekil och missar festen, men det är väl så. För att få något får man offra något annat. God morgon och en underbar